Hejsan. Vi här är vi grabbar i Urel och vi ska idag Idag ska vi uppmärksamma att det är den internationella kvinnodagen och därför har vi gett alla kvinnor här i kyrkan ledigt. Så därför är vi här nu och vi ska helt enkelt vi ska göra något. Vad ska vi göra? Vad ska vi göra? Det här har vi fått av en man. Bara så ni fattar. Ja, vi ska bygga något. Johan, vad ska vi bygga? Du kan inte visa! Vi ska bygga någonting som gestaltar, representerar kvinnodagen. Okej, okay, så vi ska representera... Yes, okej. Okay. Så vi ska bygga marshmallows. Någon... Stora marshmallows. Grillspel. Pinnar. Små pinnar. Jag har en idé. Oj, vad jag hade behövt en kvinna som öppnade den här påsen. Det är bara att riva av hörnet. om vi kan bygga en liten tårta. En sån här. Vad heter det? Symbolen för kvinnor. Könssymbolen. Oj. Nej, men det finns ju den. Koppartecknet. Det finns ju den Volvo har, eller Volkswagen eller sånt, som är den manliga. Men vad heter den kvinnliga? Jag vet inte vad den är. Det är Volkswagen tror jag att det är. Det är ett tecken för järn tror jag. De har som en cirkel och sen har de som en pil uppåt. Det går väl en pil igenom, eller vadå? Det går väl en pil neråt? Du är inte här! Idag har alla kvinnor ledigt. Nej, den går snett upp. Om ni undrar så var det en manlig röst. Som bara tagit, det var... Som inte gått igenom målbrottet. Som inte gått igenom målbrottet. Vad fan? Okej. Som... Fråga. Ja. Vilket år fick kvinnor rösträtt? 1919. Nej, 1919. 1919 fick de rösträtt. 1921. Hur mycket pengar tror ni en kvinna lägger på mensskydd under sin livslängd? Livslängd? Livstid. För mycket, det borde vara gratis. Okej, hur mycket kan den kosta? Det varierar ju från person till person. Ja, svara på det. Ja, just det. 100 000, nej. En miljon. Mer. Nej, det är en ljud. Vadå, en miljon? En miljon? Nej. En livstid. Typ 2,1 miljoner. Fuck! 70 000 kronor. Vad tror ni? Ja, men jag tror... 100 000 kronor. Det borde vara gratis. 200 000 kronor. Ungefär. Jag gissar på... 62 374. Men jag gissar på 83 000. Det är mellan 54 000 till 81 000 kronor. Ja. Så vi typ alla hade rätt. Ja. Mm. Är det verkligen en symbol för kvinnor? Det är marshmallows. Oh. Ja, ni var ju lite osäkra på hur länge en kvinna har mens. Så... Men vadå hur länge kvinnan tills de går in i klimakteriet? Det ändrar ju. Nej, men alltså under en cykel. Ja, exakt. Men det är väl... Det är beroende på vad man räknar. Man har väl mens i typ några dagar. Men fast vissa kan... Ja, kan blödning. Blödning. Mellan fem dagar. Fast vissa kanske har... Fem dagar. Fast jag vet att det kan variera jättemycket. 3 till 6. Ja, men jag säger typ runt 4 dagar. Men det varierar från person till person. Och från månad till månad. Alltså vissa kan ju... Jag vet att... Jag har en kompis som du bara... Det är fucking typ så 2 veckor och shit. Och det är ju jättelänge. Aj. Kan en tampong försvinna i kroppen? Ja, det kan. Nej, va? Kan den? Säkert. Alltså kan den så sugas upp? Nej, det kan inte försvinna. No way. Kondomer kan det. Vadå kondomer kan det? Alltså, menar du att den löses upp? Att kroppen absorberar? Nej, vänta, säg frågan igen. Att den upplöses? Att liksom, shit. Ja, allting kan väl i teori försvinna i kroppen. Vad är definitionen av försvinna i kroppen? Kan det fastna i kroppen men aldrig hittar den igen? Eller att det liksom, det blir som ett vakuum när man sugs upp i mig. Att den imploderar eller? Det är en öppen fråga. Kan den eller kan den inte? Nej. Det beror inte på. Okej, jag säger ja för ett tag sedan, nej.
Jag tar ju säger nej. Jag hoppas. Jag tänkte måste bli klar snart också. Jag är på väg. Kan den? Ska jag säga? Nej, det kan den inte. Ja, bra. Vad fan? No shit. Så vi kan hålla den här lite. Så du, oh my fucking god. Kör alla de där marshmallowsarna. Det här var urädd. Är det en tampong? Ja, obviously. Idag uppmärksammar vi att det är internationella kvinnodagen. Genom att göra symboler för kvinnor. Oh! Hejdå. Hashtag urädd.